Det är lite otroligt. En låt som handlar om en man som oftast ville gå på krogen och oftast ville flirta med damerna, men som hade en liten fruga där hemma. En låt skriven 1938 av Jules Verne som heter Du känner jag, en liten rysning. Youtube menar jag. Alltså felsägning.